Och välkomna till MMA-panelen. Vi har nu kommit tillbaka efter ett uppehåll på 2 veckor och vi har en hel del att prata om. Med det sagt så presenterar jag min panel som sitter inne nu. Vi är en man kort tyvärr idag igen, men det är de 2 bättre halvorna, ska vi säga så, som är här. Ja, kanske ja. De mer effektiva i alla fall. Nadim Kahneman, välkommen. Tjena. Hur mår du? Det är bara bra. Jag ska svara rätt som jag inte gjorde sist här. Vi var väldigt trötta efter UFC Sweden. Tror vi alla var en liten halvkoma. Men lite grann. Jag är i alla fall taggad idag. Härligt. Och David Bjelkeden? Ja. Bettingkungen, kan vi kalla dig för det? Ska jag hålla balansen? Ja, den har stått där uppe och dammat lite grann. Nu är vi tvungna att damma så. Av den. Ja. Nej, men det är en vanlig sak. Har sen. Ja, känns det bra då? Ja, känns bra. Härligt. Ja. Hesse som sagt är inte med oss idag på grund av olika anledningar, men vi får klara oss utan honom. Ja. Vi har ännu mer tid på oss att prata. Han får glädje så att den står i alla fall på hans sida nu. Ja, exakt. Det är enda gången det kommer göra det. Han kommer ta en bild och sen har det som en freeze frame som man kan klippa in. Precis. Hörrni, vi kliver in på det senaste, det som vi har mest färskt, och det är ju Fight Night 110 som ägde rum nu i helgen. Och vi börjar med huvudmatchen Mark Hunt mot Derrick Lewis. Nadim, en liten kort sammanfattning. Hur såg matchen ut? Ja, vad kan vi säga så här? Det var väl inte riktigt elite heavyweights som vi fick se, trots att det var en main event över 5 ronder. Och vad jag menar med det är ju att det saknades en hel del i den här matchen. Och framförallt är det ju i fysiken, i orken och de fysiska förberedelserna som man känner att de här 2 killarna kanske inte kommer nå toppskiktet. Det var ju till en början en match som såg ganska jämn ut på fötterna. Men det fanns en tydlig tendens att Mark Hunt var väldigt metodisk. Backade ner Derrick Lewis mot buren. Och Derrick Lewis hade ju sina stora explosioner under matchen. Mest för också skapa utrymme då han blev nerbackad. Men ju längre matchen led, ju mindre blev de explosionerna, ju längre blev tiden emellan dem. Och Mark Hunt började välja sina vapen bättre, började träffa på kropp mer, så han fick mycket instruktioner från att göra från hörnan och även bensparken då. Och det var ju en tidsfråga egentligen innan avslutet skulle komma där, men Mark Goddard gör ju det väldigt bra och kliver in i rätt tid, skulle man kunna säga. Många säger att det är ett väldigt tidigt stopp. Men det var ju uppenbart att Derrick Lewis var inte där för att vinna längre, utan han var bara där för att överleva. Och då tycker jag att Mark Goddard gjorde helt rätt. Han klagar ju inte heller på stoppet. Så att en lugn och metodisk och erfarenhetsseger för Mark Hunt, som också var viktig då. Han kom från en brutal knockoutförlust här för 3 månader sedan. Låt du komma lite grann till det du nämnde, just det här kvalitativa. Det är lite återkommande när det kommer till de här tungvikterna, att vi ser vikten borde inte vara svår att kunna klara av, och vi pratade tidigare om att Mark Hunt är lika lång som dig, men även har lite svårigheter att kunna hamna där. Varför är det fortfarande så att man intresserar sig så pass mycket för tungvikterna och lägger mer glädje i en sån match än kanske lite lättare killen, när man inte har den här tekniska biten och samma framgångar? Vad tror du, David? Nej, det är för att de hoppas ju på avslut. Det är inte många gånger tungvikterna går tiden ut. Folk vill se avslut. Folk vill se knockar, folk vill se submissions. Och tungvikt är ganska, det är ganska bra odds på att det inte går tiden ut. Det är därför. Det är den där spänningen. Man sitter ju liksom, man känner ju att för varje slagväxling, ja, kan man det vara slag över. Ifrån liksom. Och det kan ju vända på ett helt annat sätt på grund av det. Sen är det ju också det här, jag tror att det finns en del människor som säkerligen känner att Demetrius Johnson är 30 kilo mindre än mig, typ så här, de har någon vanföreställning om att han skulle inte kunna göra så mycket med mig, vilket jag tror är helt galet. Men också att den som är främst i tungvikt är ju också den som är liksom the baddest man on the planet, har man ju under många gånger sagt. Så att det har alltid funnits ett naturligt intresse kring tungviktstiteln. Även om jag tycker, jag är personligen ett fan av liksom mer tekniska matcher och matcher i de mindre viktklasserna, så är det ju faktiskt så att det är fortfarande de här killarna som drar mest. Mm. Big men's big checks, brukar man säga. Small guys. Small. Någonting. Ja, exakt. Nu är det här ett barnprogram. Vi hade ju även domarinsatsen där som vi kanske kan belysa lite grann. Vi återkommer till just det här med nya regler, ögonpetningar. Och du har ju pratat lite grann om det här nu off-cam. Ja, nej, men grejen var att vi var ju lite osäkra sist när det skedde i Alex-matchen. Det vi var osäkra på då var ju om det var de nya eller gamla reglerna som implementerades. Jag trodde det var de gamla reglerna vid det tillfället. Nu fick vi en utmärkt indikation på hur de här nya reglerna har spelat in. För det var ju nämligen så att det var fortfarande Mark Goddard som var domare i matchen, precis som i matchen mellan Alex och Teixeira. Och det som sker är ju att Derrick Lewis petar Mark Hunt med utsträckt hand, vilket är en foul under de nya reglerna.
Kommentatorerna bekräftar att det är de nya reglerna, vilket innebär då att det går att varna och ta poäng. Och trots att det sker ytterligare gånger under matchen så väljer ju faktiskt Morgadad att inte göra någon varning eller något poängavdrag. Och det innebär ju då att oavsett hur det var i Globen så vet vi nu att vi har en domare som under de nya reglerna faktiskt inte behandlar det långt annorlunda än vad han har gjort tidigare. Och det är ju väldigt oroväckande. Antingen så är det ju så att man har implementerat en ny regel och man kommer ha vissa domare som jag känner att Big John McCarthy har varit den som har tryckt på det väldigt mycket, kommer implementera det hela tiden, medan vi kanske har andra domare som inte kommer göra det. Och det kommer betyda att vi kommer ha fighters som kommer lägga in klagomål kring vilka domare. Jag kan säkerligen se det redan hända för Jones DC. De har ju varit i den vevan förut. Eller att det blir det här att vi faktiskt tillämpar en ny regel, men det händer, det är ingen skillnad i hur vi faktiskt dömer. Och det är ju ett katastrofalt misslyckande. Jag är väldigt tveksam till regeln i huvud taget. Men har man bestämt sig för att vi ska ändra något, då måste det också ske förändringar i hur vi bedömer det. För viktigt att poängtera är ju också att det spelar ingen roll ifall nu Mark Hunt eller vem det nu än är får ett finger i ögat eller ej. Utan det är ju själva utsträckta handen. Ja. Och sen är det ju ett alternativ att man skulle ha curlade handskar. Men som vissa fighter vet man ju att de vill inte ha lindor. Hur skulle det fungera rent praktiskt, David, om man skulle ha curlade handskar, Pride-handskar liksom? Var det stor skillnad mellan dem? Alltså UFC och Pride? För det är många som refererar till just Pride-tiden, att det inte var samma ögonpetningar på grund av handskarna och sådär. Nej, kanske inte var. Nej. Nu när du säger det, jag har faktiskt inte tänkt på det. Nej. Mm. Hur mycket tog du bort från grapplingen? Var det någonting du tänkte på? Eller? Jag hade ju inte lindor. Man var tvungen att ha lite grann, liksom, något varv. Men jag tänkte med handskarna, alltså skillnad på handskar, det är inget som du har reflekterat på. Nej, inte vad jag kommer ihåg, nej, faktiskt. För jag är ju snarare för det här att de ska byta handske än att de ska fortsätta med det. För att saken är så här, de flesta stående fighters, säkerligen 50%, har det här som en naturlig reaktion. Antingen att de på med handen när någon är på väg in, eller att de känner efter när de ska liksom komma in i en kombination. Och det är så här, det är jättesvårt att träna bort. Har man hållit på så i boxning, liksom som Alex som kommer från en sån bakgrund, eller John Jones som har implementerat det i varje sparringpass, det är ingenting du kommer ta bort, för det sitter i ryggmärgen. Och då är frågan så här, ja, jag vet inte, den är jätteklurig. Det är en svår fråga, för jag menar, vi sista vill se är att någon blir blind och att det påverkar fighter och allt det här, men det är en superkomplicerad fråga, för jag tror inte att man kan bara ändra reaktionen och hur folk agerar bara sådär, bara för att man ändrar regeln. Så det kommer bli superintressant att följa det här. Hur kommer det dömas framöver och vad kommer liksom förändringarna att bli? Men vi har i alla fall belyst det och vi kommer i ögonen på det. Precis. Ja, förhoppningsvis ingenting. Nej. I alla fall. Men matchen i sig, David, vad tyckte du om Mark Hunts insats? Ja, alltså man saknade ju lite kondition. Annars gör han det bra. Det var liksom flera gånger man satt så här, nu liksom tryck på. Och speciellt när man såg att han började bli trött, att han skulle orka mer, och sen hade jag velat se han sparka mer mot benen. För han gjorde satt i några stycken och då liksom då han dog ut helt. Det var ingen studs någonstans liksom. Och nej, men jag tycker att det var en bra match, men det var inte topp någonstans. Men jag är väldigt väldigt glad att Mark Hunt vann. Det är så intressant att David säger det, för att om jag hade någon kritik på Mark Hunt så var det just där. Det känns som att han kom till läget, men inte riktigt hittade den. Killer instinkt var borta. Till slut så gav han upp den andra mer eller mindre, men det var inte det här liksom. Förut har han alltid haft det här att fort det blir liksom, ja, nu, då kommer han. Men det är också så sjukt att se just hans erfarenhet. Han väljer ju så intressanta verktyg under matchen. Det är något tillfälle där Derek Lewis står mot buren. Och Mark Hunt, istället för att slå över hans höger, så kommer han in med armbågen hela vägen. Snyggt. Och även de här Donkey Kong-slagen som han gjorde när de var stående. Ja. Ja, när de springer iväg. Det visar ju verkligen en striker som vet när han ska slänga vilka tekniker. Och en annan sån detalj var även hur han blockade sin uppercut. Varje gång han läste att Derek Lewis skulle slå en uppercut, så körde den här gamla klassiska boxnings traditionen från back in the day, så att man ser ju liksom en kille som har hållit på med stående kampsport sen, vad är det, 97 eller så, men det märks att det finns mängder med rutin, och det var ju också det som vann matchen. Ja, som proffs sen 97. Precis. Och frågan är ju då egentligen, hur länge håller den här rutinen i sig? Hur länge kommer vi få se Mark Hunt kliva in där? Länge, för att han har ju hittat ett game som funkar. Nummer ett, han har börjat bli bättre och bättre på att hålla matcherna stående.
Han har ju fysik som en kylskåp, så vi vet ju redan att han är väldigt svår att ta ner. Men han gör tillräckligt i distansen och i nedtagningsförsvaret och stående, så han är fortfarande snabb. Ja. Det är läskigt att se någon som är så stor när han exploderar, så han är snabbare händer än säkert många i viktklassen under. Så att jag tror ändå att han kan ligga på den här nivån och ändå liksom prestera fortsatt, för att den här powern och liksom de grunderna finns där. Men sen är det klart att det är en väldigt stort hopp mellan 5-10 och 1-5 i den här viktklassen. Och ja, jag undviker gärna att se Mark Hunt bli knockad flera gånger innan vägen ut. Men tyvärr så är ju tungvikten väldigt tuff, så det kan vara svårt att begära. Mm. Vi lämnar den här matchen och går vidare. Derek Brunson tog sig an Daniel Kelly. Mm. Och hur såg den här matchen ut? Ja, ett fall för fader Dadbod, tyvärr. Daniel Kelly har ju varit lite en solskenshistoria med liksom... Ja, kommit egentligen från ingenstans, så har ju inte den vackraste fysiken, men har ändå slagit mer och mer meriterat motstånd och var ju på en väldigt fin vinstrik här och fick äntligen möta rankat motstånd. Men Derek Brunson visade verkligen att det var nivåskillnad mellan de här två killarna. Den atletiska skillnaden var enorm, och det kändes som att Derek Brunson lurade in Daniel Kelly i en falsk vagga där, så att de stod ju och kände på varandra, men det kändes som att Kelly körde i sin 100%, medan Brunson låg och fiskade på 70%, och sen när han väl exploderade på den här jab vänstern, så var det ju liksom, han hängde inte med. Och ja, vi ser slutet. Vad är dina tankar kring den här matchen? Nej, precis som han säger, man såg skillnaden, men kanske inte så mycket. Alltså, för mig personligen så tycker jag alltid svårt att avgöra när det blir knockout i första ronden. Mm. För att det är så lätt hänt. Man behöver se mer. Jag vill se tre ronder och se för att kunna avgöra vem som är den bästa fighten. Men för att det är man är alltid bara en smäll ifrån i MMA. Ja. Men det man såg i stora skillnaden, det är ju precis som du var inne på, den atletiska biten. Att liksom det var pappa och son nästan. Så att det var, jag tyckte synd om han. Hur mycket kan han ta med sig härifrån den här matchen i lärdom? Det är svårt att säga. Det är en smäll. Liksom, det hände inte så mycket innan. Det är superintressant, för David är inne på det här, en smäll i början. Och inför så, i en intervju så säger Daniel Kelly där att min taktik har alltid varit densamma. Jag ska inte bli knockad under de första 3 minuterna. Och sen så går jag ut och känner på matchen. Och han blev precis det. Så han visste ju om det innan. Liksom, att jag måste ju klara de här första minuterna mot de mer atletiska, mot de snabbare mellanvikterna. Så exakt. De sakerna jämnar ut sig, han kan börja jobba sin grit, sin vilja och sin teknik liksom. Men det är ju väl föga förvånande att han inte slår topp 15 motstånd ändå. Mm. Jag menar, det är någonstans här jag tror hans tak är. Han är väldigt, väldigt tuff, väldigt erfaren, men han har absolut inte den färdigheten för att slå toppen i den här viktklassen. Så är det bara. Och Derek Brunson, vilken väg ska han gå nu? Ja, klurigt. Han kallade ju ut Antonio Carlos Jr., den här Shoeface. Vilket är lite märkligt i och med att det är någon under honom. Men why not? Mm. Why not? Vi får se hur det slutar. Mm. Någonting annat från den här galan. Det vi måste belysa är väl lite grann. Det såg ut att vara ett dåligt matchkort. Men det blev en bättre gala. Kan ni hålla med om det? 100%. Mm. Något som vi måste ta upp, det är han. Australiensan, vet han? Vilken Volkanovski. Volkanovski. Ja, det var så bra MMA games att det var sjukt. Jag brukar inte... På vilket sätt? För de som kanske inte förstår riktigt hur du menar. Tekniskt sett, att han utnyttjade alla aspekter av MMA. Det var på marken, det var brottning, det var stående. Och det var liksom, det är ändå en ganska lätt viktklass. Men det var mycket power, det var mycket press. Det var tekniskt, den hade allt. Mm. Det var bara enda som fattades var avslutet. Och det var nära många gånger, men han var tuff, den andra killen. Och sen måste vi också ta med knocken där mot Pearson. Mm. Daniel the Hangman Hooker. Ja, det också måste vi också lysa upp. Hur kan man komma från ett engelsktalande land och heta Hooker i efternamn? På riktigt. Alltså det första jag tänkte när de ropade upp han, Hooker. Jag bara, och snubben, kan du svara på det? Å andra sidan, om man redan har ett sånt namn, varför bara inte köra vidare på det? Ja, och heta Dick Hooker. Ja, varför inte? Det hade varit något alltså. Jättekonstigt. Ja. Nej, men vi kan väl hålla med om att det var en bra gala. Mm. Och det blev en bättre gala. Mycket än vi bra gala. Trodde. Eller ja, verkligen. Det skulle bli. Jag vill faktiskt höja Ion Cotolaba. Den också. Den här Hulk. Ja. Han är läskig. Alltså, han är 3-3. Eller förlåt, 2-2 nu i UFC. Så han har haft både framgångar och lite motgångar. Men
Han är väldigt, väldigt explosiv. Han kommer från en sambo-bakgrund, vilket gör att man har liksom ganska stora förhoppningar i att han har en övrig kompetens. Och man märker ju det att även i de förluster han har haft mot Sirkonov och mot Cannonier så har det varit matcher där han definitivt är med. Och det sjuka är att han är 93, han är alltså 23 år gammal. Och är en vikla som lätt tungvikt där liksom de det finns åtta stycken. Ja, men det finns åtta stycken. Och de yngsta i topp 15 är ju Alex och John som är 30. Så säger en hel del. Det man är lite rädd för, det är att det inte finns folk att matcha honom sakta men säkert. Så att han liksom blir skördad redan nu innan talangen kanske riktigt har nått hela vägen. Men precis. Om de kan fortsätta igenom de här killarna precis utanför topp 15 så haka på tåget nu innan han lite är... av en veckans fight. Ja, men lite. Ja. Man ska ju inte komma efteråt. Det känns ju lite tråkigt. Så det är väl... Nej, men det här är lite... Det ska väl säga om han Volkanovski faktiskt. Ja. Ja. Hade han 10 raka? Ja. Det här var hans 11:e raka. Och då har vi två killar att lägga till. Ja, han skulle väl se mer av faktiskt. Ja. Kul. Hörrni, vi ska prata om UFC 212 som ägde rum för, vad blir det nu, 2 veckor sedan. Vilken gala var det? Var det den du kanske tittade på? Jag vet inte. Var det när du svek Brasilien eller? Vi har väl inte riktigt färska, superfärska minnen, men Nadim här, han sitter ju nere i sin magrotta. Vi lägger allt ansvar på dig idag. Ja, men absolut. Ska vi börja med huvudmatchen, José Aldo mot Max Holloway. Och det var ju en titelmatch den här vändan. Berätta lite kort och gott hur det såg ut. Ja, men det blev ju ett tronskifte, verkligen. Max Holloway vann ju via avslut. Och tittar vi till matchbilden så blev den väldigt basic. Den blev väldigt basic från det vi målade upp. Och i stort sett så blev det ju en boxningsmatch i ortodox stance mot varandra. Och det innebär ju att alla de här delarna som vi sa att de skulle göra inför försvann. För Max Holloways del, hans stance-byten, hans sparkar, hans variation som han inte nyttjade på samma sätt som tidigare. Och även hans vinklar och fotarbete. Och för Aldo var det ju eventuellt den offensiva brottningen. Skulle han ha det som en plan B. Och också bensparkarna som skulle vara centrala för att ta bort Holloways. Och det fick vi inte se. Och det kan man spekulera i lite olika anledningar där. Men det räckte ju väldigt väl för Aldo i början. Han startade väldigt fint. Vi såg mycket av de positiva tendenser som vi såg mot Frankie Edgar. Fantastiska snabba händer, bra vinklar. Kom ut hela tiden ur vinkeln. Och ja, det också. Det var nära där att han släckte honom faktiskt i första ronden. Men ju mer och mer matchen gick så jobbade Max in sig och började hitta sin distans. Och framförallt började läsa av lite mer av Aldos snabbhet. Och jag tycker den stora vändningen var ju faktiskt där i slutet av andra ronden. När han liksom tar upp händerna och står framför honom. För då kände man verkligen, okej, han har läst in så honom. Han känner sig väldigt bekväm. Och därifrån, och därifrån växlade han ju upp. Och får ju avslutet där i tredje ronden. Han dubblar upp på sin 1-2. Aldo svarar med en check hook. Och tyvärr så den är alldeles för kort. Så att Holloway är samma sak igen. En ny 1-2 och sänker honom. Och ground and poundar ju honom under väldigt, väldigt lång tid. Big John gav ju verkligen Aldo all chans i världen att ta sig tillbaka. Ja. Men tyvärr för Aldos del och väldigt stort för Max Holloway. Vi har en ny mästare i fjädervikten. Nu var det här en tittarmatch. Vi har ju sett Aldos nedfart i karriären. Det kom ju i matchen mot Conor McGregor. Och det är ju fortfarande en titelmatch, men är det här ett större nedslag för Aldo just för att han kommer från den bakgrunden som han gör, var obesegrad i så pass många år och champ? Vad tycker du, David? Karriärmässigt menar du, eller? Ja, precis. Ja, jag tror att det är, jag tror han är klar. För jag tänker liksom, till exempel vår Alex går en match mot John Jones, mästaren. Det betyder inte att hans karriär är över, eller att det är alldeles hemsk förlust. Nej. Men blir det värre just nu bara för att det är José Aldo? Absolut, absolut. Men det är ju också det här, alltså typ mot Conor McGregor, han förlorar på 13 sekunder. Du kan inte säga så mycket, alltså. Du kan inte lära, men det är också det. Men när du så här, du fick alla dina chanser att implementera ditt game. Ingenting bet. Han växte in i matchen och sänkte dig. Det är liksom, det är så här, det är tronskifte på det sättet du vill se det. Liksom. Ja. Det visar verkligen att Max Holloway var bättre för dagen. Det finns inte så mycket för Aldo att skylla på i form av att det var liksom första smällen eller något. Det här är nog nästan jobbigare. Att liksom smälta. Nu är det klart att Conor McGregor var ju för att det var så stort. Precis. Men tittar man till den individuella förlusten, det som hände sportsligt, så tror jag det här är tuffare för en fighters psyke. En smäll kan alla åka på. Precis, en smäll kan alla åka på, eller en tidig submission eller vad det än kan vara. Liksom. Men den här förlängda beatingen som han ändå åkte på, det är tungt. Mm. Och det var ju på något sätt fallet.
Och är det riktiga fallet? Eller kommer vi få se Aldo? Jag vet inte. Det är, de har varit obesegrade och mött alla de bästa och inte förlorat på 10 år. Och sen åker på den där 13 sekunders knocken efter allt liksom gap och skrik runt omkring. Lyckas komma tillbaka på UFC 200. Och sen, vad jag har hört, så är inte han så motiverad alls överhuvudtaget. Han tappade motivationen när han fick returmatch. Och han, ja, han har inte fått någon bra deal med UFC. Och jag tror inte vi kommer få se honom mer, om jag ska vara ärlig. Det är, nej, men det är ju, förhoppningsvis är det ett uppvaknande för honom att det finns ganska bra killar i den här viktklassen. Du behöver inte titta så långt för att få ett bra motstånd. Så, men alltså, det är ju lite helt upp till Aldo. Jag menar, jag skulle aldrig räkna ut honom, och den stora anledningen till det är att han har aldrig varit borta från någon fight. Jag menar, tittar vi till poängkortet så leder han 2-0 när han blir knockad i tredje. Ja. Det är liksom så här, han har inte förlorat, vi bortser från McGregor, så han fortfarande, han har blivit knockad i 2 ronder. Han har typ inte förlorat en rond på, vad är det, alltså sen 2005. Så det är så här. Men tror vi att han nöjer sig med kanske ett bra kontrakt med bra pengar, möta de här lite halvdana och kanske inte räkna med att få titeln? Tror du att han verkligen kan infinna sig i den positionen? Jag tror inte. Det känns ju lite tveksamt. Ja. Ja. Och det är väl lite det vi får sitta och vänta och se vad han väljer att gå. Ja, han sitter inte på samma plats som Mark Hunt, om man säger så. Mark Hunt, han kan gå och bråka med topp 15 och topp 10. Kan man hem 5 miljoner per match och hålla på i 5 år till. Göra 50 miljoner. Vem gör 50 miljoner? Precis. Ingen. Vem ska Max Holloway bjuda in till show nu då? Ja, men väldigt uppenbart. Jag måste bara innan hylla Holloway. Vilken jävla utveckling. Det är helt sjukt. Ja, men det här. Jag kommer ihåg fortfarande när man såg han mot Conor McGregor i den matchen, eller ja, tidiga matchen mot Dennis Bermudez när han förlorade mot Split. Och det var så här, man såg ju absolut att det fanns bra delar och tuffhet, men absolut aldrig att jag skulle tro att han skulle bli UFC-mästare. Och jag sa ju det inför att han hade en vinstrik på 10 matcher. De enda som låg före honom där var John Jones och Demetrius Johnson. Och nu så hade han ett 11:e offer. Ja, nej, men som aktiv vinstrik. Okay, ja. Aktiv vinstrik, så att det är ju, det säger ju bara vart han är, och nu gick han väl in som 5 pound for pound, och han ska absolut vara där, så att framtiden är väldigt ljus. 25 år och ja, han är precis nått sin peak, och det kommer bli väldigt intressant att se nu hur det här rullar vidare. Super, super kul verkligen, för det känns som det har hänt en riktigt härlig kille. Mm, ja, grattis till Hawaii. Och när det gäller nästa steg så är det uppenbart att det är Frankie Edgar. Jag tycker det är märkligt att Cub Swanson ens ger sig in i en diskussion, för att vara helt ärlig. Både Edgar och Holloway har slagit Cub Swanson. Cub Swanson har förlorat sen matchen mellan Frankie och Cub, så de står lika där. Men det är uppenbart att Frankie Edgar ska vara nästa utmanare. Och jag tycker det är en så perfekt utmanare mot just Holloway. För att om det är någon del av hans game som man verkligen vill se testat, så är det ju brottningen, drivet, pressen över 5 ronder. Mm. Den matchen ser vi fram emot. Ja, faktiskt. Ja. Gärna i Hawaii. Gärna. Ja. Mycket, mycket gärna. Ni. Kanske man kan få åka dit och följa upp lite grann. Ja. Kanske Kimura sponsrar. Ja. Eller? Kanske, får sälja pokalen. Ja. Om du behåller den i 5 veckor. Ja. Så kan du få. Oj, oj, oj. Mm. 5 veckor. 5 veckor. Okej. Vi får se. Det är ett löfte. Ja. David bara mässar mig samma tipsrad, eller? Ja. Du kan få med resväskan till Hawaii. Claudia Cadea mot Karolina Kowalkiewicz. Yes. Gick ju också match här på samma gala. Och hur slutade det med de här två kvinnorna? Ja, här får jag säga att jag fick väldigt rätt i alla fall. För jag tyckte det var klassskillnad mellan de här två damerna. Trots att båda var tidigare titelutmanare. Och Cadea tog ju det till det området vi trodde att hon hade sin stora fördel. Hennes jiu-jitsu där hon kommer ifrån. Och även Carolina gör en hel del misstag också i avslutsekvensen. Både hur hon ger ryggen, men också hur hon försvarar sig mot själva strypningen. Och ja, som sagt, nivåskillnad. Så att, stort grattis till Claudia som håller sig relevant i den här viktklassen. Nu är det ju så att hon sitter på 2 förluster mot just JJ, och hon har ju sagt ganska öppet att hon vill avvakta lite innan hon tar den matchen igen, vilket verkar väldigt sunt, för att får hon en 3:e förlust så är det lite att karriären står i limbo då, så att hon ska inte ha bråttom utan fortsätta utvecklas, och hon har ju lämnat Nova Uniao, så det finns ju fina förutsättningar för det också att få lite ny input. Mm, sunda tankar och värderingar. Vad tyckte du om matchen, David? Nej, det var ju lite precis som vi trodde det skulle bli. Och det var kul att hon vann. Jiu-jitsu att hon vann. Jiu-jitsu. Ja. Nej, det var roligt. Det var inte så lång. Och sen såg man ju också att fysiken spelar väldigt stor roll. Även för tjejerna. Så är det.
det blir väl en lärdom för Carolina också. Hon får träna lite mer på sitt markgame. Squats. Maybe do some squats. Ja. Kanske. Vem ska möta? Ja, det är svår. Den är väldigt svår. Ja, hon har mött väldigt mycket där uppe. Men jag har hittat några potentiella. Joanne Calderwood går ju mot Cynthia Calvillo i Glasgow. Vinnaren där skulle kunna vara ett alternativ. Och även Randa Marcos som vann mot, vad heter hon nu? Tidigare mästaren. Esparza. Mm. Och, så att det är potentiella matchningar någonstans i botten av topp 10 så att de kanske kan ta 2-3 matcher. Tills hon återigen är där och tar sin number one contender-match. Mm, spännande. Hämta lite cash. Yes. Vito Belfort, han tog sig an i smartcard. Vitor. Och hur blev det i den här matchen? Ja, lite taktiskt och lite mer avvaktande kanske än vad man trodde. Mm. Och jag tror hade utgångspunkten att det skulle vara väldigt bra för Nate. Men Vitor hanterade den aspekten väldigt bra också. Till en början så försökte ju Nate Marquardt styra väldigt mycket med sin längd. Inte komma in på den här distansen där Belfort har sitt klipp. Och hade ju både liksom bra långa slag och en hel del sparkar som han implementerade. Och fick ju också toppkontroll där i första ronden. Ett väldigt tveksamt stand-up där av domaren. Ja. Men å andra sidan så var det ett väldigt kontroversiellt domslut. Men Nate Marquardt vann ju den första ronden på alla domare. Så att den här stand-upen påverkade ju inte i alla fall rondens utgång. Belfort började ju ta över mer och mer i rond 2 och 3. Och det är hans starka vänstersida som alla känner till. Både den raka vänstern och hans sparkar. Och ja, han får ju träff både i andra och tredje ronden mot Marquardt. Och även fast det är väldigt tajta och jämna ronder så räcker det ju för att ta hem domslutet till slut med 29-28 då på alla tre domare. Mm. Var det den Vito du hade förväntat dig? Ja, mer eller mindre faktiskt. Mm. Jag hade ju trott att han skulle blitza lite mer, men han spar väl på energin när inte han får äta goda grejer. Men någonting som man också ska belysa som vi pratade om när jag var här sist, det är ju när någon hemmafighter går på hemmaplan när det blir jämnmatch. Här har vi det. Absolut. Lokalfighter, jämn match, då går det till den där när. Mm. Sverige, lär er. På riktigt. Ja. Men man undrar lite vad faktoren är till det. Alltså om det bara är det där att domarna känner liksom lite större sympati eller om det är publikljudet som spelar in att man tror de träffarna. Det hade varit faktiskt inte intressant. Jag tror att det var flera faktorer. Först den här hemmafighter, Brasilien, då ska du vinna. Sen att han skulle ju lägga av. Ja. Så jag tänkte han får lämna på vinst efter alla år han har gjort UFC och liksom, hans karriär har varit enorm. Liksom. Han har ju ingen är kvar i UFC som var med när han började ju. Han är ju den sista lejonet där. Ja. Och så lägger han inte av. De börjar snacka om jag har 5 matcher kvar, ni får stå ut med mig. Vad fan är det där? Ja, det var sjukt. Ja, det var jättekonstigt. Ja, men det kanske är ett sätt att förhandla sig till bättre villkor, man vet aldrig. Nej, jag vet inte heller. Ingen aning. Jag hoppas att det var sista. Eller säljer slut på en arena. Det kan vara allt möjligt. Ja. Vi kan ju återknyta. Jag menar, det var ju lite så här. Både Mark Hunt och Vito Belfort hade ju faktiskt utmärkta lägen att avsluta på hemmaplan med vinst. Ja. Och jag har ju alltid sagt det där, att jag gillar ju inte att lägga mig i när en fighter ska sluta och inte sluta. För jag tycker ju så här. Så länge inte de blir så här konsekvent knockade i match efter match. Så då är det lite upp till dem. Och det jag tycker är viktigt är att man ser att de äldre fightersna fortfarande vill göra med uppoffringarna. Och där har jag haft en viss tvekan kring Mark Hunt när han kommer in med den fysiken han kommer in med. Med Vito Belfort. Ja, men exakt. Vito Belfort har ändå gått från sin TRT. Ja, men absolut. Han har shapat upp sig. Men framförallt också när han spenderat 5 veckor på TriStar. Vilket för en liksom familjefar att åka hela vägen och relocata betyder ju väldigt mycket att han fortfarande tar det här seriöst. Och då är det bara liksom så här, hatten av och hoppas att han kan få fortsatt relevant matcher liksom, som är på en bra nivå. Mm. Det kan ju vara ett sätt för honom att säga också. Är jag verkligen på den nivån eller inte? Mm. Jag säger att jag slutar fixa matchen så fortsätter jag. Ja, så kan det vara. Mycket möjligt, men om det nu blir så att han fortsätter, vilket det kommer förmodligen bli, vem ska han ta sig an? Vad har ni för tankar? Jag vill ju se den där matchen mot Anderson Silva igen. Jag tycker på något sätt det är bra läge för dem båda i karriären att göra det. Sen är det ju en match som Vitor vill ha mer än Anderson för att han känner sig ganska klar där. Han har ju säkert sina utmaningar som han vill uppnå. Men det skulle vara kul. Om det var i Brasilien. Ja, självklart. Det tycker jag den är värd. Mm. Ska vi gratulera David bara avslutningsvis till MMA-kungen. Ja, tack. Grattis. Hur känns det? Nej, men det börjar bli en vana nu att ha den här. Ja. Det är inte så här.
Han är inte, hemlig. Det är inte butterflies i magen längre. När jag kom hit. Ja, han valde emot brassarna. Trots att han trodde på Aldo mot Conor så valde han Holloway den här gången. Ja. Det är imponerande. Se, man kan faktiskt byta riktning. Ja. Precis. Ja. Mm. Inte som Hesse, han bashar Conor konsekvent. Han kallar honom som McFeast. Ja, Conor McFeast. McRunner. Vi ska faktiskt få kika på dig, Bjälkan. Vad har du nu? Din Vickan. Mm. Ni illustrerar ett helikopter armbar denna vecka. Oj, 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 oj. Ja, för er där ute så ska ni få kika på det här klippet. Bjälkan och Vickan, sponsrad av Fightershoppen. Nu ska vi gå igenom en teknik. Det är ett armbågsgard, lite disco, om ni frågar mig. Men den har funkat och den har funkat faktiskt förvånansvärt mot bra fighters vid tillfällen. Så vi går igenom den. Det är här. Vi börjar från gard. MMA ligger och slår här. Det är submission, håller fortfarande i alla fall en wrist control, en i nacken. Drar, den andra försöker ställa sig upp. Här är det viktigt, just det här momentet är viktigast i hela grejen. Det är när han ställer sig. Nu blir det svårt för mig att göra det här det jag vill göra. För nu måste jag dra det jag vill göra, jag vill lyfta upp honom hit. Här måste jag använda så mycket kraft. Och nu är, nu är han mycket lättare än vad jag är, plus att han vet vad jag ska göra, så han låter mig göra det. Men om vi är här, så om du filmar lite på sidan, där. Precis när han ställer sig, där, måste jag vara med. Härifrån släpper jag ena armen här, går upp och fångar. Om du kommer till den här sidan. Fångar hans axel. Sen släpper jag och går in och fångar hans ben. Här. Den rörelsen. Tillbaks. Vi är här. Jag har precis fångat upp han. Jag går upp och kopplar här. Ja, men vi ska ta det igen steg för steg. Det är svårt att hålla igen i luften, men som sagt, det viktiga här när vi ska få upp honom, det är precis när han ställer sig. För då behöver vi bara göra det där. Jag måste ha tajmingen. Sen behöver jag inte gå in och fånga han här heller. Det går bra att hålla kvar i här också för att dra in armen. Men jag gillar och föredrar att ta här. För han kommer ändå sträcka ut reflexmässigt för att ta emot sig marken. Gör att han sträcker ut sina armar. Sen går jag ut, fångar insidan här. Bam. Vrider min höft sakta. Sen försöker jag sätta mig ut här. Armos. Det är step by step. Och det viktiga här, som alltid, är Armos. Gå tillbaka ner, Armos. Ja, där. Det är här. Det är att försöka att inte korsa. Vi ser det i UFC och i Bellator, alla stora galer. Duktiga faktiskt gör det. För att de vill få det här squeezet på armen så den är tight. Tummen ska alltid vara upp. En av de matcherna jag minns där en väldigt bra fighter missade det. Det var GSP mot Dan Hardy titelmatchen i New York. Jag var där live och kolla. Och GSP försökte dra armen så här istället för så. Tummen ska alltid titta på taket. Så att det blir en rak linje här så jag kan bända mot leden. Så det jag vill att du ska göra här är att ni håller ihop knäna med fötterna ihop och tajt mot hans huvud. Så att han kan sticka någonstans. Kolla på hans vinkel på armen nu, vad rätt det blir. Det blir bara här. Ser ni? Så alltid tummen upp, se till att armen är rak. Kläm ihop benen. Huvudet blir här. Foten så nära huvudet som möjligt så att det blir vad säger man? Så att det blir tight i alla fall. Här. Och sen upp med höften, det jag vill göra, det är den här rörelsen. Men du behöver inte göra det, för det räcker där. Okej, okay, från början. Vi är här i gard. Motståndaren bestämmer sig för att ställa sig upp. Fånga direkt. Här. Upp och koppla. In och plock, koppla armen. Se till att tummen är upp. Yes. Och där var vi tillbaka. Tack så mycket, Bjälkan och Vickan. Ni ser ut att trivas som vanligt. Ja. Ja.
Jävla tight armbar där alltså. Är det för att ni gillar varandra så mycket eller? Man kommer inte ens till slut på se tekniken och kommer bara att ligga kramas. Men nej, Dimitri Johnson, vi pratade ju om honom tidigare. Sängcoachen kanske började. Då ligger han i så här sängen, sked. Ett steg efter softcoachen liksom. Det är så eftersnack efter galan när du nattar. Ligger skedsnackar. Mitt i natten. Ja, vilken är du på eller? Ja, som sagt, Mighty Mouse, han har ju varit i blåsväder, eller vad man nu vill kalla det för, med UFC. Och med all rätt kanske, kan många tycka. Ja. Nadine, berätta lite kort och gott om vad situationen handlar om. Han har ju varit i blåsväder. Dana har ju blåst så hårt att han nästan har fallit över, ska man kunna säga. Det är ju så. DJ, han har ju kommit ut i veckan och berättat lite om hur det går till bakom kulisserna. Och ganska uppenbart är att han trycker väl framförallt på två saker nu, och det är ju alltså en bristande respekt och också lite smutsig taktik i sättet de förmedlar matcher och hur de försöker pressa honom kring kontrakt. Och den här senaste situationen handlar ju just om nästa motstånd och bristen på kontraktslöften, och det är ju ett snack då om att han ska göra sin match där han ska slå de här titelförsvaren. Och han har accepterat Ray Borg som motståndare efter mycket om och men. Och när han hade gjort det så kom UFC med förslaget TJ Dillashaw. Vilket han tycker är så här, nummer ett, han kan inte klara vikten, han har aldrig tävlat där. Det finns flera anledningar som gör att han känner att nej, det är inte en relevant match. Och då trycker UFC tillbaka och säger ja, men det här är vad vi vill. Och det kände han är en brist på respekt. Och det är ju egentligen det stora hela i det här. Det är ju inte de små detaljerna, utan det är ju den bristen på respekt som han känner som mästare, att ja, han har gjort allt för det här företaget, han har inte klagat, han har ställt upp. Nej, men det är lite det jag känner också, om man radar upp alla fighter som klagar på kontrakt och pengar och sådär, så är ju inte DJ en utav dem, om man ser på det stora hela. Nej. Och det är fortfarande faktiskt inget så mycket snack, alltså så mycket fokus är ju faktiskt inte kring pengar. Nej. Utan det är liksom hur hanterar man matchningar, hur presenterar man matchningar, det är ju mer i kommunikation. Och vi har ju faktiskt sett de här bristerna hos UFC tidigare med andra mästare. Jag vet att John Jones har varit så här, men nu ska jag och Dana höja kommunikationen till varandra, så att det är inget ovanligt där. Men jag måste säga att jag blir sjukt besviken på UFC i det här fallet, för att alltså, TJ Dillashaw, vad ska han göra i en titelmatch där? Det är så otroligt kortsiktigt, och det är så här, varför, om vi får leka lite nagen, varför väljer man just TJ? Ja, men alltså, för att han säljer marginellt bättre än Ray Borg, och då är man villig att kasta bort alla framtida planer, allting som har varit, för den kortsiktiga vinningen. Och det har vi sett gång efter gång efter gång efter gång. Och det är liksom, det började någonstans kring McGregor Mendes. Varför jag väljer det datumet, det är för att det var också den dagen då Reebok-dealen kickade in. Och jag började känna på något sätt att det var då UFC gick från att man tittade på det i färg till att man tittade på det i svartvit. Och just då så var det ju som McGregor exploderade samtidigt som Fertitta-familjen ville sälja. Så de var ju också villiga att pumpa upp pay-per-viewsen och göra de största eventen som möjligt för att påvisa att okej, det går att sälja, det går att få ut det här värdet. Och när McGregor växte så gav de bälte hit och bälte dit och nästa viktklass, och det var passerade reglerna. Någonting som faktiskt UFC hade gjort bra tidigare, satt Anderson Silva på plats, satt GSP på plats under flertal tillfällen. När de väl sålde sen så förstärks ju det här, för att nu behöver de få ut resurserna nu, och, eller få ut vinsten nu, och det är ju liksom, det är kortsiktiga beslut efter varandra. Jag tycker den värsta i år är GSP, Bisping, presskonferensen. Ingen av killarna är redo, det finns ingen matchkontrakt, det finns inget datum, och ni väljer att ha en presskonferens som förstör för så många andra runt omkring i två viktklasser, när ni precis har gått igenom där. Nu har man haft TJ Dillashaw mot Cody Garbrandt på tuff. Vi har alltså en mästare som är väntad på att försvara sitt bälte, och man är så kortsiktig att man vill lyfta bort det. Det är inte bara tuff, det är beefen mellan Alpha Male och TJ Dillashaw som har byggts på i åratal. Den är man villig att kasta bort för att man behöver fylla en pay-per-view spot i augusti. Jag förväntar mig mer av UFC, jag förväntar mig mer långsiktiga och strategiska beslut. Det är riktigt besviken. Och är det rätt vägagångssätt som DJ gör? Att han kommer ut med det här, eller kan man se att det skulle kunna finnas en bättre lösning eller bättre tillvägagångssätt? Jag vet inte. Det är ju supersvårt att se. Vi får ju se vad resultatet är, men om man inte uttrycker det, om man inte ger uttryck för det, så är det väldigt svårt att få någon sympati eller någon backning, eller att det liksom, ja, men att det är ingen som får reda på vad som händer. Det är ingen som får reda på vad som händer, så det är klart att
Nu är sätt. Ju det som händer är att alla får reda på vad som händer. Mm. Hur mycket tror du, David, att det kan påverka organisationen till en fördel för DJ? Att det kommer ut medialt, att han får mycket sympatier. Kan det någonstans hjälpa honom? Eller förstår du vad är... Ja. Eller är det verkligen betydelselöst? Jag vet inte, vad ska du säga? Alltså, jag kan väl säga så här, det känns som att till viss del så i den här situationen så är han kanske lyst upp och liksom kanske kommer lösa det här kontraktet på ett bättre sätt än om man inte hade pratat. Men jag tror generellt sett så gillar ju inte Dana UFC Mighty Mouse. Det tycker jag är ganska uppenbart att de... Ja. Och jag tror inte det här förstärker hans aktier bland dem. Varför gillar man inte DJ? Vad kan man gissa sig fram till för svar där? De ser ju liksom... De gillar ju entertainment och de gillar fighters som aldrig bangar och är villiga att ta på kort varsel och är villiga att liksom inte tänka karriärsmässigt hela tiden, bara liksom tänka på företaget. Och han verkar prioritera sig själv före dem och de verkar väldigt svårt att tycka om det. Med tanke på att han säljer dåligt och han också är en liten viktklass så späder det på det hela. Det känns ju som att man saknar ett fackförbund här som faktiskt har varit på tal nu i en väldigt lång tid. Hur hade det här kunnat hjälpa honom, tänker man egentligen? Ja, men framförallt så tror jag, menar, då hade man ju haft vissa riktlinjer kring okej, kan man bara ge matcher, titelmatcher till vem som helst? Alltså det hade ju kunnat finnas sådana parametrar som självklart hade påverkat. Typ, man kan inte ge titelmatch till någon som inte har klarat vikten någon gång eller... Att de även skulle, men att de även skulle kunna vara med i själva förhandlingarna. Jag tror också det skulle finnas en bättre struktur. För jag tycker det är jättekonstigt. Nu har det kommit fram också att han inte har pay-per-view points. Vilket jag kan säga så här, okej, han kanske inte säljer tusentals, miljontals pay-per-views. Men han är fortfarande viktig för företaget. Och han är fortfarande viktig. Och han har gjort sig förtjänt. Och han är fortfarande mästare. Ja, han har gjort sig mästare. Och det är det. Det är, liksom, det är fortfarande den tuffaste ligan, den tuffaste sporten. Och det är så här... Har du försvarat 10 gånger? Vad fan, ni är ju riktigt snåla. Så jag blir bara ledsen. Ja, jag märker det. Det blir väldigt personligt. Ja, men det har ju tagit udden ur glädjen för sporten. Det som du var inne på från början, jag tror att det är det som är nyckeln till allt. Det är inte sport, UFC, det är show. Mm. Det är det folk måste fatta. Det handlar bara om att tjäna pengar. Att du ska tjäna så mycket pengar som möjligt åt dem. Mm. That's it. Absolut, men det förstår man. Det är inga konstigheter. Nej. Men det är så här, tidigare Dillashaw, Cody Garbrandt är pengar och det här är pengar. Det är bara att de är så jävla giriga på pengar nu. Och man känner att UFC som är så långt före sina motståndare eller sin konkurrens. Men också är så trygga ekonomiskt med sån backning, så många levererande produkter, tv-kanaler, alltså... Ni behöver inte sitta och tänka på nästa vecka, men tyvärr har det blivit så på grund av... Och det har blivit mer påtagligt. Ja, det blir mycket mer påtagligt. Tittare och fans. Ja, de fick komma hem $4 miljarder. Ja. Det är det. Vi får se hur tiden framöver blir. Förhoppningsvis ändringar och bättre strukturer. Det här gynnar ju inte UFC oavsett hur man vrider och vänder på det. All den här negativa pressen kring Reebok, kring alla som... Det kommer aldrig vara positivt för deras varumärke, så att de har ju också ett intresse att ta tag i det. Precis. Vi ska kika på klubbguiden som är tillbaka. Vi har en liten förhandstitt på när vi har varit nere på slagskeppet. Och hela avsnittet kommer att sändas nu på söndag. Men som sagt, här är lite förhandstitt. Så varsågoda. Det som gör slagskeppet bra, det är Peter. Peter är fantastisk. Han bryr sig om en och allting sånt. Jag är väldigt tacksam över allt jag fått av honom. Att vara medlem här, det är, alltså, för mig är det fantastiskt. Jag har jättebra vänner här, extremt bra stöd härifrån från mina kompisar, väldigt nära vänner. Så att, allt är verkligen fantastiskt. Jag skulle beskriva slagskeppet, det enda ordet, eller namnet, det är Peter faktiskt. Så att, Peter är den som gör klubben, så slagskeppet lika med Peter. En sak, men ni håller mitt för att det ska bli rätt, så här till den nu. Ja, för att han ska få, om jag går ut sida, ser ni att jag ställer mig som om det vore mitt främre insida. Är ni med? Samma sak är det tvärtom. Så börjar jag där. Här står han fram, 5.45. Så han får den här känslan att han kan flytta från sida till sida. Kom igen! Så! Vi är tillbaka. Som sagt, slagskeppet, hela avsnittet är ute nu på söndag. Så missa inte det. Svenskollen,
Ska vi gå och kika lite på vad som händer kring våra svenskar? Det är dags. Vi har ju en av dem här i studion, men vi har ju faktiskt några andra också. Även fast du kanske är nummer ett på den här biten. På Betta. Ja, på Betta. Ili Latifi skulle ju gå match mot den tilltänkta matchen, var ju mot Lil Nog. Lil Nog drog sig ur och så letade man efter en ny motståndare. Mm. Hur har det gått med det? Nej, inte så bra. Det var ju snack om Corey Anderson ett tag där, men det gick ju inte heller. Och, ja, jag tror eventuellt att det har varit några andra namn på tapeten också. Men ja, Ili av en eller flera anledningar har ju valt att inte hoppa på kortet. Då, så att, tyvärr. För svensk del. Jag tror många hade velat se henne i Globen, men det var, kändes lite för tajt för hans del också. Så att, ja, vi får hoppas på en återkomst till hösten. Och vem vet, jag vet inte, jag tror att Iller gärna tittar upp, men de kanske kommer föreslå den här Ion Kotelaba till Iller. Det är inte helt omöjligt. Nej. Att han får honom med ett litet tag. För att som sagt, det är inte så många killar i den här viktklassen. Nej, jag håller med där. Såklart vi vill se Iller ganska snart igen. Men jag tycker ju Lil Nog är en suverän motståndare. Alltså, det blir ju typ inte bättre för Iller än Lil Nog. Alltså, nivåmässigt, jag menar, han är så stort namn. Han ligger högt upp i rankingen och det är en väldigt, väldigt en match där han kan vinna liksom på flera sätt. Mm. Så att, kan man behålla den, ta den lite senare, så do that. Mm. Varför inte? Mm. Niklas Bäckström hade en match tilltänkt nu och fick den inställd. Ja, inte riktigt skulle jag säga. Men han hoppade väl av, det blir inte av i alla fall. Han skulle möta Tim Wilde. Ja. Och vad är det som har hänt? Tim Wilde har kommit ut med en ny fightposter med en annan motståndare som jag fattade. Men det finns ju massa följdfrågor man vill ställa här om kontraktet var klart. Liksom hur det kunde bli en debatt kring viktklass. Men tydligen så har de inte varit helt överens om vikten och Tim Wilde har då valt att ta någon annan motståndare här. Så att det är oerhört synd. Jag menar, Bäckström var i den här situationen innan UFC. Vi har pratat om det flera gånger och det är ju det som är så tråkigt på den nivån. Att när du är ändå UFC-kompetent och precis står och knackar på dörren så är det ju det här liksom amatörmässiga som sker där ute i form av motståndare som hoppar av eller... Ja, promotorer som är oseriösa. Han har ju pratat om det tidigare. Han bokade in 2-3 matcher bara för att kunna safea för att det hände alldeles för frekvent. Ja, precis. Han gjorde ju det redan i december när han skadade sig och tyvärr inte kunde gå den andra matchen. Så att nu är vi där igen. Tim Wilde var ett jättebra motstånd. Han var topprankad i Europa. Hade en tung förlust mot Alexander Jakobsen, en duktig norrman. Men det hade varit liksom en perfekt motstånd. För det är inte många i Europa som har... den här, vad ska man säga, namnvärdet som ändå kan föra Niklas framåt. Och, det hade varit kul att se, men det är bara att träna på under sommaren nu och försöka hitta någonting till så snart som möjligt. För vi vill gärna se Bäckis igen. Mm. Är det någonting du har hört nere på klubben? Nej, det här är ju väldigt mycket i gråzon. Ja. Väldigt svårt att förklara vad det är som händer eller förstå vad som händer. Nej, jag har faktiskt inte hört någonting. Men, liksom, han vill inte banta ner till 66 och Niklas vill inte... Har du någon annan Niklas eller jag vet inte. Nej, supermärkligt. Tråkigt, väldigt tråkiga nyheter för Niklas. Det hade varit kul och bra för honom. Ja, det har varit en rolig match också. Även Tim Wilde är en rolig fighter att titta på. Väldigt offensiv och sådär. Så det har varit en utmaning. Mm. Vi tittar framåt. Det gör vi. Tyvärr en annan tråkig nyhet är ju Fernando González som gick match här och fick en ny motståndare på dagen, samma dag som dagen innan va? Dagen innan, väldigt kort in på. Accepterade den och hur gick det för honom? Ja, jag har inte sett matchen nu men vi har fått det beskrivet och det ska ju vara väldigt kort. Michal Wieńczak gjorde bragden och faktiskt drog ut Fernando på en guillotine då tidigt i första ronden när Fernando försökte sätta upp en nedtagning. Och, ja, enligt det Fernando skrev så somnade han också så att han blev utdragen rejält. Och väldigt, väldigt tråkigt men som vi var inne på tidigare när vi liksom pratade om här 13 sekunders förlusterna kontra att bli liksom dominerad över tid så är det också så att jag menar, det här kan hända den bästa. Och det är ju liksom... Man får ju försöka dra lärdomar i hur hamnar man i den positionen. Men jag tror överlag så är det inget som sänker ens självförtroende som fighter så extremt som en liksom överkörning över 3 ronder gör. Så att, tungt. Vi hoppas ju fortfarande väldigt mycket på Fernando. Vi har ju velat få in han i matchningen och in i vinsterna. Liksom. Men det är bara att hitta något nytt direkt och försöka plocka de här segrarna som behövs. Förhoppningsvis är matchningarna lite mer generösa än vad de har varit tidigare. Ja. Att vi får se en snabb återkomst. Har du inte testat guillotinen på han eller? Nej.
Vad är det här? Ska inte du vara träningspartner och förbereda på allt? Du vet vad du ska göra nere på klubben. Ja. Har du pratat någonting med Fernando? Nej, jag har faktiskt inte pratat med honom efteråt. Nej. Så nej, jag ska prata med honom och se vad som händer. Du får skicka lite kärlek från oss på knurren. Absolut. Ja, verkligen. Tråkigt. Goda nyheter, Jack Hermansson. Fjärde matchen nu som han tar på mindre än ett år. 11 månader. Mm. Och stort grattis. Han ska möta ingen mindre än Bradley Scott. Och det ryktades ju att det skulle äga rum i Mexiko i början på augusti. Och det är nu bekräftat. Så den 5 augusti borta i Mexiko så går han den här matchen. Väldigt många britter för honom. Eller kanske för våra svenska, jag vet inte. Mm. Det känns som att det är väldigt återkommande. Vem är Bradley Scott? Ja, Bradley Scott, han är bara 27 år gammal, men han har hållit på med det i 9 år. Och hans genombrott i UFC var ju på Tough Nations när han tog sig hela vägen till final och mötte Robert Whittaker, som idag är en interim titelmatch. Så att den förlusten var ju inte så illa. Däremot så har han ju haft väldigt, väldigt tufft, för att han har ju gått bara 6 matcher i UFC sedan 2012. Så han har nästan gått en match per år. Han har gått varannan varje gång. Så han förlorade och så vann han, och sen så har det studsat fram och tillbaka tills hans senaste vinst då, som var mot Scott Askin. En man som också Jack har besegrat. Så att som fighter är en väldigt allround. Beskrevs lite som en Forrest Griffin-typ i mindre format på The Ultimate Fighter. Jag tycker han är väl tekniskt några nivåer bättre nu eftersom sporten har utvecklats. Men det är en kille som kanske inte har de här skarpa topparna i något område, men är väldigt stabil överlag. Och tittar man till Jacks förra motståndare så är det ju en kille som är långt längre fram tekniskt, men kanske mindre farlig. Mindre ett hot att kunna avsluta liksom på ett, om man säger så. Så att det ska bli superkul. Är det till Jacks fördel den här matchningen? Eller blir det ett lite större? Nej, så fördel. Jag tror att han kommer att ha tuffare i den här matchen med Alex Nicholson. För att Jack är på den tekniska nivån att när det hacket går ner så visar han det väldigt enkelt. Han kommer inte få några lätta positioner i den här matchen. Däremot så har han ju färdigheter och ork och snabbhet att kunna vinna i alla segment. Men det kommer inte vara stora vinster, utan det kommer vara tajta ronder. Jag tror att det här går hela vägen ut. Men väldigt, väldigt positiv till den här matchningen. Och sen kan jag ju tycka att det är väldigt konstigt att den sker i Mexiko. Varför ska en svensk möta en engelsman i Mexiko? När vi har så många Europagalor. Ja, men absolut. Jag pratade lite kort med Jack just om att liksom, hur ska du förbereda dig? De hade inte exakt sagt planen, men han är ju väldigt medveten om att man påverkas av den höga höjden. Och de får väl ringa varandra, han och Bradley, och bara, du, vi bokar flight nu så att vi kommer ut 5 dagar innan, ja. Så att det är fair play liksom. Precis. Så får de båda gasa i tredje ronden eller vad det nu blir. Men, har man några möjligheter till att träna för att kunna få samma förutsättningar här i Sverige, tänker jag, just med den höga höjden, syret? Nej, man kan ha den där masken på sig liksom, men jag vet inte. Kan ju sova i sån här hyperbaric chamber också, jag vet inte om det funkar ens, okay. Simulerar hög höjd, men faktiskt Norge så finns det ju, de har ju lite högre toppar, även om man inte kommer upp på Mexico City-nivå alls. Nej. Och det är ju så, för varje 100 meter så är det man ska addera någon dag i liksom förberedelse och sådär. Så att ja, men det blir superintressant, och vi kommer ju titta mer både på hur Jack förbereder sig och vad han har för tankar inför, men också bryta ner Bradley Scott på ett sätt för att veta hur Jack ska vinna det. Mm, intressant, vi kommer ju prata mer om den här matchen när det närmar sig. Men stort grattis till Jack och lycka till. Mm, verkligen. Ska vi gå vidare? Vi har en intervju med Amir Albazi som senast gick med vinst i sin match. Och för er där ute, ni ska få se hela intervjun här. Viktor Winqvist från Kimura.se. Jag sitter här med framtidslöftet Amir Albazi. Hur står det till? Det är bara bra, tack. Skönt att vara tillbaks hemma i Sverige. Härligt att se dig i Sverige igen. Du gick din senaste match mot Jamie Powell under Bellator 179. Vill du berätta för oss hur det kändes att äntligen få äntra den större scenen i MMA? Ja, jag kände direkt att när jag kom in och såg, det var i Wembley Arena och stor arena, så kände jag direkt att det här är exakt var jag hör hemma någonstans. Jag hör inte hemma på de mindre galerna. Det är exakt där jag kan ge mitt fulla potential. Så jag kände mig hemma faktiskt direkt, så inga problem där.
Och du har studerat i England under en längre tid. Dina studier är över nu. Är det 100% fokus på MMA som gäller nu? Ja, precis. Äntligen. Många har kommenterat att jag inte gått matcher så ofta, men många vet inte att jag faktiskt studerade fulltid i 4 år samtidigt som jag tränade fulltid som professionell MMA-fighter också. Så, men nu äntligen är studierna klara. Jag har precis fått min examen i sportvetenskap. Nu är det bara fullt fokus på MMA. Du är 10-0 i karriären, obesegrad. Vad är nästa steg för dig? Är det Bellator eller är det UFC som gäller? Helt ärligt så siktar jag mot UFC, så jag vet att det är bara en tidsfråga. Det finns ingen i Sverige med mitt rekord, så det finns ingen i Sverige med mina kunskaper, med min fightingstil, så jag vet att jag kommer komma in. Det är bara en tidsfråga. Och du har ju tävlat i både flugvikt och bantamvikt. Vilken av viktklassen är det som tilltalar dig mest? Flugvikt är min riktiga viktklass egentligen. Hur jag började göra matcher i bantamvikt på grund av att det var inte så många som... Det finns inte så många i flugvikt i allmänt, och det var inte många som ville möta mig heller. Så coachen sa till mig helt enkelt, du är tvungen att gå upp en viktklass, och jag hade inga problem med det. Så jag gick aldrig ner i vikt eller gjorde som alla andra gjorde, utan jag hoppade bara in och körde bantamvikt. Men det gick bra tills jag kom till 9-0 liksom. Jag obesegrat avslutade alla mina motståndare. Men sen kände jag för Bellator eller om UFC match, då kommer jag 100% gå i flugvikt. Alltså. Det är min viktklass. Och under din senaste match nu i Bellator, det är den enda matchen som du har gått till domslut i. Kände du själv att det var lite högre nivå i Bellator, eller var det nerver som spökade, eller vad har du att säga om matchen? Nej, det är faktiskt inte. Jag körde över min motståndare helt 10-8 i varje rond, men som fighter eller folk som kollar på fighting, finns det vissa fighters som inte vill fightas. Så varje gång jag tog ner han till marken var han så rädd så att han inte vågade röra på sig. Och det gjorde att jag inte kunde avsluta han. Så vad han gjorde var att han ville bara överleva den matchen och inte riktigt riskera någonting. Och ja, det var det första jag tänkte på när matchen tog slut, att jag ville avsluta han. Men det går som det går. Nu jag vet att jag kan gå 3 ronder utan några problem alls. Och jag är redo för 3 ronder i UFC. Jag är redo för 5 ronder i UFC om de vill ha det. Så jag tar bara det positiva ur det där. Du har ju haft träningsläger i England, men nu är du hemma i Sverige igen på hemmaplan. I framtiden, vad kommer du ha dina träningsläger då? Jag är tillbaka nu i Sverige, men jag kommer nog ha mina träningsläger i London Shoot Fighters där, kvar i London. Men jag kommer tillbringa mestadels av tiden här i Stockholm som vanligt. Om du hade blivit erbjuden match i Sverige, hade du tackat nej då, eller är det bara UFC som gäller nu för dig? Menar du MMA-match i andra galor? Exakt. Nej, jag vill in i UFC direkt. Alltså. Nu, jag tror det finns ingen i de här små galorna här i Sverige som kan matcha mig riktigt. Så jag ser inte... Vem finns i Sverige i flugvikt som kan köra match mot mig? Så det är det som är frågan. Jag vill till UFC, det är dags. Jag känner jag hör hemma där. Det är där jag vill in och ta titeln direkt. Så det är där jag är hemma. Och med de orden tackar vi dig, Amir, att du ställde upp på en intervju. Och vi ser verkligen fram emot att få se dig i de större organisationerna och UFC eller Bellator, vad det nu än kan bli. Ett stort tack och lycka till. Tack själv, det är närmare än vad ni tror. Och där hade vi Amir. Hörrni, ska vi prata om galan som kommer nu innan vi börjar avrunda för dagen? UFC Fight Night 111 blir det nu, som äger rum i Singapore, och vi har Betch Koheira mot Holly Holm. Amerika mot Brasil möts, och det är bantamvikt. Och Nadim, lite kort och gott om de här två tjejerna. Båda har ju varit och nassat där på bältet, den ena haft, och ja, allt möjligt har hänt. Ja, man kan ju börja med att säga, jag trodde aldrig att Betch Koheira skulle ha 2 stycken main events i UFC när hon debuterade. Nej. Så att det är ju faktiskt all eloge.
Men om vi tittar till matchen då, så vi kan ju börja med Holly Holm. Hon är väl det lite mer välkända ansiktet. Hon flög ju fram. Hon kom ju in som boxningsmästare. Hade ju 19 titlar tror jag i boxning. Och väldigt bra start på MMA-karriären. 10-0. Och även segern mot Ronda var ju den stora där. De spelade Matadoren den mesta av matchen. Men sen dess har det gått tyngre. Hon har åkt på 3 raka förluster. Hon förlorade titeln mot Misha Tate. Hon förlorade även mot Shevchenko när hon försökte studsa tillbaka. Och nu senast så gick hon ju upp till fjädervikt och förlorade en väldigt tight och kontroversiell match mot The Randomy. Så att 3 raka förluster. Det är inte ofta man får main event i UFC på det. Så att nu gäller det verkligen att hon levererar. Hon möter ju Betche Coeia som faktiskt har ett bättre record. 10-2. Och hon var ju lite på samma väg. Gick ju 9-0 då. När hon fick chansen mot Ronda Rousey i Brasilien. Men för hennes del så blev det ju absolut inte lyckad. Hon blev ju knockad väldigt tidigt i första ronden. Och förlorade där och förlorade även mot Raquel Pennington. Men har ju en vinst och en draw nu. På de 2 senaste. Och just drawn var den senaste matchen mot Marion Renault. Så att, ja, en väldigt intressant match. Jag tycker det är 2 strikers framförallt, primärt. Och Holly är ju mycket mer skolad striker. Hon har ju helt annan nivå. Hon har ett helt annat fotarbete och hon behärskar en helt annan längd i den här matchen. Så det kommer bli väldigt intressant att se vad Betche kan göra åt det. Vad kan hon hota med? Nej, inte mycket. Varför sätter man 2 atleter med ett sånt record, det de kommer ifrån, som main card? Jag skulle säga, får jag säga, vågar jag säga. Ja, självklart. Brist på annat. Brist på annat. Ja. Är kortet så pass dåligt? Vad tycker du, Nadim? Ja, men alltså, självklart är det till viss del brist på annat. Man måste fylla med events, men Holly Holm blev väldigt stor efter den segern mot Ronda Rousey. Det är ju på grund av Holly Holm som Betche Coeia är event också. Det ska man inte sticka under stolen med. Det ska man inte sticka under stolen med. Och det är ju lite så att... Och det är inte för hennes looks. Nej. Och det är... Hon är absolut mycket, mycket snyggare i verkligheten än hon blir på TV. Ja. Det måste jag säga. Okej. Ja, vi skippar den. Nej, men så är det ju. Det är Holly som bär det här. Och det är ju hon som är den stora stjärnan. Och hon har ju torskat 3 i rad, så hon måste ju studsa ner lite i nivå och i de här kända namnen. Och då blev ju Betche Coeia ett ganska naturligt val. Hon har ändå varit i en titelmatch, hon har varit längst fram på en pay-per-view, så hon är inte helt okänd. Och ja, tittar man till de andra matchen på kortet, så tycker jag ändå det är rätt att de valde det här som main event. Och väldigt kul att vi kan ytterligare en dammatch som main event i UFC. Mm. Kommer det bli en underhållande match, vad tror vi? Nå, jag är rädd för att det inte blir det. Jag tycker ju Holly Holm är ju ibland lite enspårig. Mm. Och i och med att jag tror att det kommer fastna i hennes spår över 5 ronder, så ja, men då tror jag att det kanske inte blir den roligaste matchen. För att alltså, Betche måste ta in det andra delar som vi sa, och jag ser henne verkligen inte kunna göra det i den här matchen. Hon liksom, hon har inte tillräckligt mycket tricks för att lura in en så skillad fighter som Holly Holm. Och jag tycker också Holly blir ju mycket bättre när någon pressar henne. När någon är på henne. Det såg vi mot Ronda Rousey. Hennes sätt att ta vinklar. Men däremot mot Shevchenko, någon som avvaktade lite. Och lät henne komma in först. Ja, men då har hon haft det lite tuffare. Men vi kan inte jämföra Shevchenko med Betche Coeia. Tyvärr. Mm. Shevchenko är en världsklass striker. Ja. Betche är fortfarande faktiskt på en väldigt låg nivå. Även om det är hennes främsta attribut. Kan vi någonstans hålla med oddsmakarna här på 4-50 gånger pengarna för Betche och 1-18? Absolut. Inga konstigheter. Nej. Det skulle vara väldigt, väldigt stor chock om Betche Coeia slår henne över 5 ronder. Mm. Kanske blir en Holly Rousey variant. Vem vet. Vi kommer gå in på hur ni tror att matchen slutar lite senare. Nästa match är Dong Yun Kim mot Cody Colvington. Mm. Och väldigt viktig match här. Berätta lite grann kort och gott om männen. Ja, men det är lite teman för resten av fightcardet. Just du ska etablera welterviktsordningen här, eftersom Colby Covington kommer ju in som orankad och får möta nummer 7 i Dong Yun Kim. Och Dong Yun Kim, vilken veteran, har varit i UFC sedan 2008. Och det är sjukt imponerande. Han har 13-3 med NO-contest, och de han har förlorat mot är Maya Woodley och Condit. Det säger en hel del. Och ja, han kommer ju fortfarande från en väldigt bra streak. Han är 3 raka nu, och sist var en väldigt tight vinst, men en domslut vinst mot Tarek Saffedin. Och han möter ju då den mer okända Colby Covington. Han är ju en väldigt, väldigt stark brottare som vann många titlar på college-nivå och var rumskamrat med John Jones faktiskt. Men sen hittade han ATT och var en del av det här programmet som faktiskt Sirvan och Mirsad Bektic och ett par andra talanger där blev skolade i. Och
Han har haft bra framgång, hittade UFC 2014 och har sedan dess krigat på och har 5-1 med 3 raka segrar nu då. Och dominant omslutsvis mot Brian Barberina. Så att det kommer bli superintressant. Alltså, Colby Covington är ju en av de bättre fighterna som fortfarande är väldigt endimensionell. Som Kamaru Usman eller Demian Maia så är han ju en av de välterviktarna som verkligen har sin främsta del i sin grappling. Och det är den han kommer söka. Och då satt jag och tänkte så här, Dong-Yong Kim har ju en liten grappling-bakgrund. Men när har han mött samma typ av grapplers tidigare? Jo, men det är väl Damian Maia och Tyron Woodley som man skulle kunna lyfta fram på den nivån. Och det har varit så märkliga matcher. För Damian Maia blir nedtagen och rebenet poppar efter typ 40 sekunder. Och Tyron Woodley så försöker han med någon snurrgrej när han blir knockad i bakhuvudet. Så båda de matcherna har tagit slut efter en minut utan att vi egentligen har sett någon större grapplingutbyten. Så att, ja, det är ju en jättesvår match på det sättet. Men Dong-Yong Kim är ju väldigt, väldigt framåt. Så pass framåt att han är lite som vi diskuterade med Alex Nicholson, Jacks tidigare motståndare, att han är inne i distansen med fötterna och med kroppen innan han egentligen har levererat. Mm. Alltså, det finns utrymme att verkligen straffa honom, både i att träffa honom men också skifta nivå, för att han kommer alldeles så nära med sina höfter, och mot en kille som Colby Covington så kommer han, det kommer nyttjas om han har den stilen. Så att, kan du hålla med där? Ja. Som en grappler mot... Absolut, absolut. Hur tror vi att den här matchen kommer se ut? Det får du se på tipsraderna. Oj, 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 oj. Jag har fått lite hybris där borta. Det känns som att han måste ju ha en väldigt stort förtroende för sin grappling, Dong-Yong Kim, för att han vågar alltså vara så offensiv i sitt stående. Men det kommer bli... Det är många frågetecken. Det är supermånga. Det är liksom ingen grappling, det är mer brottning. Ja. Hålla i och vara på topp, jobba tung, ground and pound. Ja, verkligen. Och han är liksom så... fysisk och press framåt. Det är det som är lite medicin mot honom, tror jag. Men det kan han komma dit. Ja, och framförallt orkar han. För den är så här, han är inte den här mjuka stilen Colby. När nej, det gäller det liksom... Det är mycket power, det är mycket muskler och det är mycket energi. Och du vet... En kille som kan grappla så, du vet, börja ta dig till några sämre positioner och du får jobba dig tillbaka. Ja, men det är klart att det här kommer bli superintressant, för det känns som att Colby liksom det säkra bettet över 3 ronder med sin metod och sin press, men Dong-Yong Kim är ju galenskap liksom. Kan han skapa de här scrambles? Kan han komma med sina galna snurrarmbågar? Hur mycket kan han ta sig ur de positionerna? Det är det som kommer att avgöra matchen, och för att vara helt ärlig så vet jag inte. Vilket gör att det känns superkul att se den här matchen. Mm. Vi får se hur den här slutar. Vi ska prata om en sista match, och det är Rafael Dos Anjos mot Tarek Safedin. Och Tarek var ju på tapeten där med tidigare motståndare. Han kanske hade varit i den andra matchen om split decisionet hade gått åt rätt håll, vem precis. Vet. Men han har ingen duvunge mot sig. Det är Rafael Dos Anjos, den tidigare lättviktsmästaren, som har valt att flytta upp nu då. Och han har också varit i UFC sedan 2008, precis som Dong-Yong Kim, och hade ju en tuff start där med 4-5 på sina första matcher. Men sen har han egentligen exploderat och hade ju 11-1 där under ett tag när han bara förlorade mot Khabib och tog och försvarade titeln. Men sen kom uppvaknandet. Tyvärr då så blev han knockad för hans del mot Eddie Alvarez, och förlorade även mot Tony Ferguson, som var spiken i kistan för hans lättviktskarriär och de titeldrömmarna. Så att han gjorde det smarta beslutet och valde faktiskt att gå upp till weltervikt. Och Rafael Dos Anjos är ju enorm. Han går ju runt någonstans på strax under 100 kilo. Så att givet att han ska gå på i weltervikt. Han möter ju Tarek Safedin, och det är en karatebäljare som jag kallar honom. Som jobbade under Team Quest med Dan Henderson och Chael Sonnen en hel del. Och han har utvecklat de andra delarna av sitt game. Det som alla andra vill ta han ifrån, hans sparkar och hans stående. Och i Strikeforce kom belöningen. Han tog ju bältet där mot Nate Marquardt. Mycket tack vare sina bensparkar i den sista galan där. Innan Strikeforce köptes upp av UFC, och han har haft det lite tuffare sedan dess, gått 2-3 och kommer nu från 2 raka förluster, även om den sista mot Dong-Yong Kim just var väldigt knapphändig. Mm. Vad tror du om den här matchen, David? Det är många, många frågetecken. Mm. Det är momentumet som jag brukar prata om, kommer från 2 förluster och han kommer från förlust från 2 förluster. Och det är ny viktklass, det är champ som ska få ny tändning, nytt team, nytt allting. Kan du hålla med om att RDA är i rätt viktklass nu? Nej, jag vet inte. Alltså, jag tror inte att han kommer göra dåligt ifrån sig den här viktklassen alls.
Jag tror att han är lite som min egen sits. Jag tror inte att det är liksom muskulärt problem i den här viktklassen. Det är reachen. Mm. Och när man kommer upp i toppen, då är alla detaljer så jävla viktiga. Och reachen är en av de viktigaste i dagens MMA. Alla är så duktiga tekniskt. Vill man så ha att, mellan? Ja, precis. Så jag tror att det är det som kommer liksom förstöra lite för honom. Men ja, det är jättemycket. Det är en väldigt, väldigt svår match det här. Och, ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är lite striker mot grappler också. Mm. Och förhoppningsvis, så, om man får säga så, så ska ju grappling fixa till där. Mm. Vad tror vi om det? Nej, jag håller med. Jag tycker man kan utgå ifrån att Tarek Seferdin har ju en distans där han kan vinna den här matchen. Och det är ju egentligen hans distans. Så att Rafael Dos Anjos ska göra så mycket som möjligt för att inte vara där. Och jag tittade tillbaka på matchen mellan Tarek Seferdin och Rick Story. För jag tycker att Rick Story på något sätt är också en kompakt southpaw, precis som RDA är. Framåt. Och han har också framåt det här drivet. Och tittar man till den matchen så var det just de faktorerna som avgjorde. Det var väldigt jämnt stående, men när Story kunde ta in det i boxningen, trycka mot buren, få en liten nedtagning här, så var det det som gav en ganska enkel domslutsvinst till slut. Och jag ser Dos Anjos kunna göra detsamma, liksom att det kommer bli tuffa utbyten på distans, men när han kan pressa in i de andra delarna så kommer de vara så pass poänggivande att han tar hem en domslutsvinst. Mm. Ja, vi får se om det blir domslut eller om vi får se ett avslut. Mm. Vi ska kika på era tipsrader. Mm. Och vi börjar med Nadde. Yes, yes. Nej, det gjorde vi inte alls det. Nej. Vi börjar med Hesse då. Ja. Kom igen, Hesse! Vad tycker vi? Holly Holm, Andrei Arlovski, Covington, Seferdin, 16-23 gånger pengarna. Spännande. Är någon av er som är likadan? Nej. Nej. Åh, härligt! Får vi se nästa man då? Yes! Nadde då. Där har du den. Yes. Lite kort motiverat och hur vi tror att det slutar. Holly klassskillnad, och med tanke på att Batch var han typ 2 knockouter på 10 vinster. Men hon släcker ju ingen så att... Väldigt svårt att se att hon ska kunna vinna över 5 ronder. Marcin Tybura mot Andrei Arlovski. Svårt att veta, men lite momentum-grejen att Arlovski kommer från förluster. Har haft det lite tyngre och är också en senare del av karriären. Så att, ja, jag tror på Marcin. Han har fler delar i sitt game än bara det stående där Arlovski är stark. Dong-Yong Kim. Det sjuka är att jag tror att, så här, jag tror att Covington kommer vinna matchbilden. Men jag tror att Dong-Yong Kim vinner matchen. Någonting säger mig att han inte klarar de där 15 minuterna. Han är lite för oerfaren, och det som fick mig att tippa över var egentligen när jag tittar på Dong-Yong Kims record och ser 13-3 förluster bara mot Maya, Woodley och Condi. Tills han har bevisat att han förlorar mot den här nivån ner, så måste man ta honom som bettet. Och sen Dos Anjos, jag tror ju som sagt det blir en tät match. Seferdin har styrka på distans, men inte tillräckligt för att släcka Dos Anjos i den här viktklassen, tror jag. Jag tror att hans haka kommer vara avsevärt bättre nu när han får fylla på med vätska. Och han kommer kunna plocka de här poängen mot buren, kanske med någon nedtagning, för att vinna matchen. Mm. 540 gånger pengarna. Ja, lite snålt. Lite säkert. Ja, lite snålt. Men man kan ju alltid spela på lite andra. Absolut. Och det kommer det säkerligen bli. Det kommer det säkerligen bli. Precis. David, är du redo? Mm. Ser likadan ut. Yes. Det gör den. Ja. Är det någonting du vill inflika med? Hur det kommer att sluta matchen? Nej, alltså Holly Holm är ju brutalt mycket bättre tekniskt stående. Och jag tror till och med att vi kan få till ett avslut i den matchen. 25 minuter lång tid. Ja, det är väldigt lång tid. Att ta spö. Precis, jag tror att det är Holly Holm kommer att avsluta det där. Nästa match, Arlovski, han borde ha lagt av för på matchen. Jag tror att hans haka har gett upp ordentligt. Så nej, därför tar vi inte honom. Och sen är det, alltså Dong-Yong Kim, han är en beast. Alltså han, jag vet inte vad jag ska förklara för honom. Jag vet att när jag själv var i UFC så var det så här att vi var i samma hotell liksom en gång och tänkte så här, han var så jävla stor. Han måste vara nästan 1,90 lång. Och tänkte bara så här, han är en av de som så här, kanske skadar benet innan man ska möta honom. Nej, men han är jobbig och han är stor för den här viktklassen. Mm. Väldigt stor. Och nej, precis som du var inne på. Han har inte förlorat mot någon... Och han är tillhör toppen. Alltså han är mött hela bra tiden. Det är liksom 2008. Bara torska mot de bästa. Så att nej, han är självklart han blir 12. Nästa, den är tuff. För att han är karatekille, han ligger på distans och han är väldigt pricksäker. Men han kommer från förluster. Och...
generellt sett, när man möter taekwondo-killar eller karate-killar som gillar att ligga på distans och som är lite aviga, för de har ju väldigt avig stil, liksom, speciellt karate-killar liksom, med sin timing. Det är press som gäller. Bara press. Man måste vara beredd att ta en, men man måste in. Och är det någon som kan göra det så är det RDA. Mm. Det såg vi ju bland annat mot Pettis. Precis. Så att... ja, jag tror Dos Anjos kommer sätta en press på honom och förhoppningsvis jobba, ta sig tillbaka till sin brottning och inte göra det till en boxningsmatch som är hans senaste match. Ja, hans senaste match både mot Alvarez och Ferguson. Mot Ferguson. Mm. Och ska vara någon liksom striker, utan håll dig till det du kommer från. Han ska tillbaka till sitt. Ja, du är bra striker, vilket du behöver vara idag, men du ska fortfarande träna på det du är bäst på. Ja. Och det är liksom hans press, hans nedtagningar, hans kontroll på topp. Och jag tror att han kommer få till det. Mm, förhoppningsvis. Ja, verkligen. Kanske kan repetera, förlåt, kan repetera lite av den insats han gjorde mot Nate Diaz. När han jobbade mycket med bensparken, ja, men exakt. Också växlade in sina nedtagningar på ett väldigt bra sätt och neutraliserade honom på marken. För att han har en stor fördel om han får toppkontroll mot Tarek Saffredin. Ja. Tarek har inget hot där. Nej. För att dra ut en av Dos Anjos kaliber. Vi får se, vi håller tummarna. Jag håller inte tummarna för jag blir skyldig. Ja, då är det fyra. Vad har jag gett mig in på? Hörrni, vi ska avsluta med en tittartävling. Sen är vi klara för idag. Härligt. Ni har suttit här väldigt duktiga hela programmet. För er där ute, som sagt, i vanlig ordning så har vi alltid en tittartävling. Nu är vi tillbaka med en ny och det är en t-shirt från fightershoppen.se som ni kan vinna. Fråga nummer ett som ni ska svara rätt på är: hur slutar matchen mellan Holly Holm och Betch Koheira? Hur slutar matchen mellan Dongyun Kim och Colby Covington? Och tredje frågan är: hur mycket kostar Bad Boy, vad står det här om, mjukis shorts på fightershoppen? Det blir nog lite mer detaljerat på hemsidan. Vad är mjukis shorts? Fjärde frågan: vem är favorit mellan Arlovski och Tibura på Unibet? Svara rätt på dem så kan ni vara med och vinna en t-shirt. Mjukis shorts. Ja, det var super intressant. Det är inte jag som har skrivit dem. Jag vill ha dem i Nikain-färgerna. Nästa vecka är vi förhoppningsvis fyra stycken. Ja, men verkligen. Nu har vi varit lite dåliga på det. Fram tills dess så ha en jättetrevlig vecka. Tack så ha en mycket. Trevlig helg. Och sen ses vi på tisdag i vanlig ordning. Fredag ute, fram tills nästa vecka. Facebook, Twitter, Instagram, alla sociala medier och på webben. Följ oss där så ses vi snart. Ciao! Ciao!